Vi ska fortsätta att titta på programmet Zoomtext och i denna delen då skärmläsningsdelen, alltså läsning. Jag klickar på den fliken här. Och det första man ska göra det är ju att ställa in talsyntesen. Då klickar jag på inställningar här. Om man nu inte har ställt in någon svensk talsyntes så gör man det i den här listan här. Jag väljer Karl här. Väljer att aktivera talet. Och sen så kan man då ställa in volym, tonhöjd och hastigheten på den. Man kan också göra en test av talsyntesen här. Tycker man det låter bra så trycker man OK här. Här kan man också ställa in farten och justera den i efterhand. Sen så finns det en knapp som heter skriveko. Och det är alltså vad talsyntesen kommer att återge när man skriver. Då har man antingen att man stänger av det totalt så att inte talsyntesen återger det man skriver. Annars kan man välja på ord eller tecken och ord. Ord är väl att föredra då talsyntesen enbart återger det färdigskrivna ordet. Nästa knapp är mus och det är samma här. Det är då museko, det vill säga talsyntesen återger det som man ställer muspekaren på. Och då kan man antingen ha ekot av här också eller direkt eko eller med en viss fördröjning. Och då ställer man in det en tidsfördröjning på några sekunder till exempel. Det effektivaste är ju naturligtvis att man har direkt eko och får då direkt återgivet när man ställer någonting. Nya böcker, topplista, talböcker, inlästa. Och här återger den exakt det. Och det här är ju bra för gruppen dyslektiker bland annat som kanske inte vill ha allting återgivet utan enbart det man ställer muspekaren ovanpå. Det kan ju vara vissa ord man inte förstår eller kan läsa ut. Läsnivå bestämmer hur mycket programmet eller talsyntesen ska återge. Och då har man valen här, nybörjare, normal eller avancerad. Avancerad är ju den, det valet där talsyntesen inte återger så där jättemycket. Väljer man nybörjarnivå får man i princip allting uppläst som programfönster, status och så vidare. Men det kan bli rätt tjatigt det där så att avancerat är ganska bra. Sen så finns det då en funktion som heter appläsare. Och det är alltså en förkortning av applikationsläsare. Oavsett om jag är ute på webben eller inne i ett dokument så genom att klicka på den här Maria Wagner, 100 år. Energimus, Internet Explorer, Zoom Text, Zoom 50, Google, Atlas, Atlas. Grattis Maria. Så kan jag ställa in den här genom att klicka i texten där jag vill att appläsaren ska börja läsa och sedan läser den då upp till jag tills jag stoppar den här applikationen. Tyvärr är det så nu då att den inte återger hur det ser ut här på grund av den inspelningstekniken vi använder. Men när appläsaren drar igång så markerar den det ordet genom att markera den i en röd ram kring det ordet den läser och sedan så flyttar sig markören. Samtidigt som man får det uppläst för sig.
Ett annat verktyg motsvarande appläsaren, det är någonting som heter dockläsaren, alltså dokumentläsaren. Det är samma här, att jag måste aktivera det dokumentet. Och sedan väljer jag dockläsare här. Då ser det ut så här. Det är alltså ett eget litet programfönster. Och här kan man skräddarsy en hel del hur man vill att det här presentationen av texten ska se ut. Bland annat i färger och teckenstorlek. Nackdelen med det här är att man enbart får texter och så. Man får inte med bilder ifrån en webbsida till exempel, utan här är enbart texten återgiven. Nästa verktygsknapp är zoner, och då kan man ställa in vissa områden på exempelvis en webbsida eller i ett dokument som skärmläsaren ska läsa upp. Och sista verktyget är ganska snarlikt museko, och det är Save It. Och klickar jag där så får jag fram ett litet verktyg som hänger med muspekaren, och sen så kan jag klicka för att få det uppläst. Lite överflöd kanske, eftersom jag, om jag har muspekaren och musekot på, så har jag ju samma effekt med att ställa muspekaren över just det ordet jag vill ha uppläst. Vi går vidare och tittar på nästa flyg, som är verktyg. Här finns då funktioner bland annat för om man har en förstoringskamera ansluten till datorn, så kan man använda zoomtext ihop med den här kameran. Antingen att man då har hel bild ifrån kameran, eller att man har delat. Alltså man har halva skärmen med kamerabild. Det kan ju vara att man har ett dokument under den här förstoringskameran, eller en bok till exempel. Samtidigt som man då har uppe ett dokument, ett Word-dokument med förstoring, och har då båda bilderna från kamera och från dator och som text. Det finns någonting som heter inspelare, och det är att man kan lagra en text som en ljudfil, förutsatt att man har kopierat en text exempelvis ifrån en webbsida här. Så kan jag markera den, kopiera den till urklipp då. Tar upp zoomtext här igen och klickar på inspelare. Och så har jag då valet att spara det här ljudfilen som fil, eller spela upp den i via iTunes eller Media Playen. Jag kan sätta namn på, eller rubrik på, den här ljudfilen. Jag kan också välja vilken typ, om jag vill ha WAV eller WMA, och var jag vill spara den här. Och sen så väljer jag då spela in text. Och sen när jag har gjort detta så är då filen sparad. Inspelare, bakläsare. Nästa knapp här är bakgrundsläsare. Och det kan vara så att jag har en väldigt lång text exempelvis på en webbsida som jag vill ha uppläst, men samtidigt kunna jobba med någonting helt annat, kanske i ett Word-dokument eller bara på en helt annan sida. Då är det samma här, man markerar den texten och sen så klickar man på den. Grattis Maria Lange, 200 år. Sveriges svar har gått att Kristus skulle fyllt 100 år den 31 mars. Vi tipsar om hennes böcker. Foto på Maria Lange, radio 100. Då får jag upp
bakgrundsläsarens olika knappar här. Och jag kan ju hoppa mening och ord framåt och bakåt. Och pausa. Och börja om från början i det här dokumentet. Och det här är ju ett väldigt bra verktyg, just det här att man kan få uppläsningen i bakgrunden samtidigt som man inte behöver vara på just den här sidan utan kan arbeta med någonting helt annat. Och sista knappen här är Image Reader. Det här är en förberedd funktion, men man måste då köpa till en dokumentkamera. Och har man då en dokumentkamera och tar en bild på dokumentet, så via det här verktyget får man det OCR-omvandlat, alltså till redigerbar text, och sedan så kan man då få det uppläst. Men som sagt, det krävs en dokumentkamera, och då är det företaget som säljer Zoomtext som har tagit fram den här kameran, och jag tror att själva programvaran till den är bunden till att man köper deras dokumentkamera. Som ni märker så finns det en mängd olika inställningar man kan göra, och man kan prova olika varianter. Och fördelen med programmet är ju att man kan göra de här olika inställningarna men ändå komma tillbaka till originalet så länge man inte sparar ner inställningen som en grundinställning. Utan vill man spara ner just en inställning för Zoomtext, oavsett om det gäller förstoring eller skärmläsningsdelen, så sparar man den som en vanlig inställning här som vi gick igenom i förra